Hej, välkommen till de sista tre uppgifterna i det här exempelprovet för linjära ekvationssystem, standarduppgifter. Vi ska kolla på att identifiera olika mängder av lösningar till ekvationssystem. Det här är en övrig standarduppgift, det betyder att den inte är så viktig. Den behövs inte för E-nivå och vill du ha C eller A så kommer du behöva ha viss säkerhet på en del eller de flesta av de här övriga standarduppgifterna. Men det måste inte vara just den här. Vi ska kolla om de här tre ekvationssystemen har, eller hur många lösningar som finns till dem. Om det är en, ingen eller oändligt många. För det är de tre alternativen vi har när det gäller linjära ekvationssystem. Och bara en snabb repetition. Om de här linjerna har olika lutning så finns det en skärningspunkt mellan dem. För då kommer de skära varandra vid en punkt och då liksom finns det en lösning för båda ekvationerna samtidigt. Om de har samma lutning däremot, då är de antingen parallella linjerna och då kommer de aldrig mötas. Det finns ingen punkt som ligger på båda linjerna. Eller, då har vi det här fallet då. Eller så är det samma linje faktiskt. De ligger precis på varandra och då finns det oändligt många lösningar. Så låt oss kolla det här nu då. Lutning bestäms av en linjes k-värde, eller vi kan beskriva det med hjälp av k-värdet. Så jag tänker börja med den här första här uppe. Skriva om den löser ut y. Ni får då att minus y är lika med minus 6 minus 5x. Och vi har 2y lika med 10x plus 8 i det här fallet. Och här kan vi börja se vad som kommer hända faktiskt. Vi ska se. Ta det här ett steg till. Jag tar övre raden gånger minus 1. Minus 1. Den här. Och den här tar jag och delar med 2. Ska vi se. Då får vi att y är lika med 5x plus 6 i den första. Och den andra får vi att y är lika med 5x plus 4. Så här finns det då. De här linjerna har samma lutning. Då tänker vi, här är någon form av specialfall. De har olika startpunkter. De skär y-axeln på olika värden. Olika användare på den här. Så de här är två parallella linjer som aldrig möter varandra. Kan vi skriva noll lösningar. Parallella linjer. Okej, nästa då. Där har vi, jag tar en annan färg, jag tar blått, det blir jättebra. Så. Y lika med 6x plus 1 och vi har 5x plus y lika med 10. Igen, jag tar och skriver om det här till normalformen, vad heter det, standardformen. Den som vi, eller vad heter det, y lika med kx plus m form, det blir jättebra. Y lika med 6x plus 1. Den hade vi redan i den formen så det var ju snällt. På den här så får vi att y är lika med 10 minus 5x. Här kan vi se att vi har olika k-värden. Här är 6 och här är minus 5. Så vi har olika lutning. Då får vi en lösning. En lösning. Ett x-värde och ett y-värde kommer lösa båda de här ekvationerna. Kolla den sista. Minus x plus t. Här kan vi faktiskt se direkt om man är lite listig. Ursäkta det här hacket. Jag kommer åt i toppen på skärmen. Och då fälls det ut massa grejer som gör att inspelningen avbryts. Om vi flyttar över den hit. Så kan vi säga att vi får. Kan vi se att vi får. Ett stort streck här. Där. Då får vi vad då? Y är lika med minus 3 plus x. Och det är precis vad vi har där under också. Y är lika med minus 3 plus x. Plus x. Plus x. Så det här är samma linje två gånger.
linje. Och då finns det oändligt många punkter som ligger på båda de här linjerna, för de ligger precis på varandra. Jag kan skriva oändligt många lösningar. Det var det. Hoppas det här var upplysande. Det finns uppgifter utvalda i boken, det finns uppgifter på Khan Academy, du kan jobba med sånt där. Det svåraste i det här exempelprovet är väl egentligen de här, att tolka textproblem till linjära ekvationer. Det finns någon grej på Khan Academy du kan jobba med där. Det finns age word problems, jag tror jag länkar till det på kursplanering.se. Men mest är det nog att kolla i boken och kolla på problemuppgifter där. Se om du kan skapa ekvationssystem från de problemuppgifterna. Så, vi ses. Hej då!